Ja, Södra Rex 2-0 hemma mot Östersund. Målskytt igen, mittfältare igen. En god känsla, eller? Ja, det är en fin känsla. Jag tycker vi gör en sådär match. Andra halvlek mycket bättre än första halvlek. Men det är bara vi försökt den hemma och hålla clean sheet också. Så allt i allt var det bra med 3 poäng. Var det något i deras spel som överraskade er? Nej, vi visste ju på förhand att de var mycket bollskickliga och bra passningsspel. Och det var, jag tycker att det är bra för allsvenskan att det finns sådana lag här. Alltså, de spelar bra fotboll och vi måste kämpa allt vad vi hade idag. Extra viktigt att hålla nollan äntligen igen, säger jag. Ja, exakt. Det har varit lite problem här i den här säsongen. Och, ja, vi fortsätter vår sejrsräcke på hemmaplan med 7 på hårt. Så, ja, 3 poäng och fortfarande med om tredjeplatsen.